solen är ett projekt som vi gjorde även förra året. Vi monterade, sprayade och bar ut stol och bord till besökarna i stadsparken. Den kommer stå hela sommaren och då kan du flytta dem precis som du vill. Vi kallar det flytta stolen efter solen just därför. Stol och bord är en sak och sen så har vi hängmattor som du kan låna på stadsbiblioteket. Vi har även bockia och badminton och frisbee och picknickfilt om du inte vill sitta på stolarna. Du kan spendera hela dagen här och bara ta med lite mat. Det är ett projekt som bara kostar ynka 10 000 och är till så stor glädje för så många.